Välkomna ska ni vara. Nu sitter Andreas och jag här igen och tänkte att vi skulle ha en liten andakt ihop. Och vi ska sjunga tre psalmer. Och idag har vi satt upp dem så här bakom. Så kan ni slå era psalmböcker om ni vill. Och mer sommar än så här kan det ju knappt bli, eller hur? Så vi ska sjunga två sommarsalmer och så sen blir det en liten bubblare i mitten, kanske man kan kalla det. Vi får se om jag känner igen den, men det är Andreas som har valt den mittsalmen där. Men då sjunger vi nu. Vi slår upp 201. Läsa en betraktelse ur den här boken. Wilfrid Stinnesen har skrivit små korta betraktelser. Och den här tyckte jag om. Och när jag berättade om den här lilla texten, då kom Andreas på att vi ska sjunga psalmen som vi sen ska sjunga. Så det blir intressant att se vad det är. Gud är inte vred. Är överskriften. Vår Gud är annorlunda än vi tror. Vi har hört om en Gud som kräver försoning. En Gud som är rättvis och vill att den förolämpning han utsatts för ska gottgöras. Men vår Gud är inte rättvisa. Vår Gud är kärlek. Vi behöver inte försona Gud med oss. Gud är själva försoningen, själva förlåtelsen. Han har aldrig vänt bort sin blick från oss
Det är vi som vänt oss bort från honom. Gud har hela tiden väntat på oss. Nej, han har inte bara väntat, han har sprungit oss till mötes med så överväldigande bevis på sin kärlek att det borde vara omöjligt för oss att blunda för dem. Det är inte vi som behöver stilla Guds vrede. Gud är inte vred på oss. Kärleken vill ingen något ont, som det står i första Korintsebrevet kapitel 13. Det är istället Gud som försöker stilla människans vrede. Mycket av människans revolt mot Gud är i själva verket riktat mot en karikatyr av honom. En Gud som är ute efter att döma. En Gud som väntar på första bästa tillfälle att straffa. En sådan Gud kan man bara frukta eller förakta. Men en Gud som hänger värnlös på ett kors och med sina utsträckta armar i en världsvid omfamning försöker förena alla människor med sig och med varandra. En sådan Gud är det inte svårt att älska. Låt oss be. Ja, Gud, tack för att vi alltid får återvända. Tack Gud för att du har lämnat dörren öppen. Och vi som dina förlorade söner och döttrar får komma hem när vi förstår, när vi vaknar upp till insikten att där hemma väntar Gud Fadern, Gud Modern på mig. Då får vi återvända till dig. Vi får göra det så många gånger vi behöver. Tack Jesus för att du omfamnar mänskligheten. Tack för att du visar vägen. Vi ber om vägledning. Vi ber om riktning i den tid som vi är i var och en just nu och som världen befinner sig i. Vi ber om hjälp att hitta hem till oss själva, till varann och till dig. I Jesu namn. Amen. Amen. Nu då? Ja, det är ju knepigt det här med försoningen och med Gud. Jag tänkte, han är ju inte bara vår fader, han är ju också all världens domare och lite grann som att vara barn till en polis, har jag tänkt. Det tror jag verkligen att det också är. Att bara för att pappa är polis kan jag inte räkna med att komma undan när jag har gjort inbrott eller misshandlat någon människa. Och det är Guds stora dubbla roll där som måste vara, jag är ju inte Gud, jag förstår inte det här. Men det att det är dubbla slider, att han är verkligen rättvisans, men också kärlekens representant. Och jag hörde någon som sa, Gud krävde offret. Gud gav offret. Och Gud var offret. Och det tror jag är en liten hjälp till nyckeln. Men nu på söndag handlar det framförallt om Gud som fadern. Som tar emot den förlorade sonen. Mm. Så är det. Och den här sången som jag tänkte på, den har ett annat nummer nu, kom jag på. Den finns kvar i psalmbokstillägget, men den börjar i alla fall att få vara försonad med himmelens Gud. Ni får väl hitta den i nya... Jaha, ja just det, vi har de gamla... Från 2003, så att numret kanske inte stämmer. Eller också har du där hemma samma psalmbok. Vi provar i alla fall, det är en sån här gitarrsång av en trubadur som blev kvar även i sista versionen. Thank you.
att få vittna om honom som köpt oss åt Gud, att få bringa världens och sorgens bud, att få leva vår barn under kärlekens lag. Det är nåd, ja, underbar nåd, att få stå bland de frälsta i himlen en gång, att få sjunga där hemma det saliga sång, att få gynande död möta frälsaren kär. Det är nåd, ja, underbar nåd. Underbar nåd. I den underbara nåden får vi tillsammans vända oss till Gud nu och be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får vi sjunga en av de andra riktigt klassiska sommarsalmerna då, 200. Hur många verser tar vi på den? Ja. Hälften i alla fall. Trasten. Ja, vi tar hälften. Men så, jag höjer den på sista då, på fjärde. Ja, härligt. Välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig
och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Tack Andreas. Tack Simon. Tack till du som har varit med i Anden, där du, var du än befinner dig. Ha en fortsatt god och varm sommar. Något som är varmare. Ja, lite lagom ska det vara.